Roger, försäsongen avslutas med en seger mot Rögle. Hur skönt var det? Det är alltid skönt att vinna. Det är en stor skillnad om man sätter sig på bussen om man har vunnit eller om man har förlorat, oavsett om det är försäsong eller seriematch faktiskt. De här sex matcherna, berätta, vad har du fått se från ditt lag från första till sista i utvecklingsväg? Ja, men jag gillar lagandan. Killarna jobbar jättehårt för varandra. De gör verkligen de saker de kommer överens om att göra. Så vi har ett hårt jobbande lag igen i Frölunda som vi tycker om, och det är alltid en god start. Jag tycker att vi har blivit mycket bättre i 5-mot-5-spelet. Där är vi riktigt bra. Och sen så ser vi att vi behöver jobba mycket med våra special teams så att vi blir ännu effektivare så vi vinner powerplay, boxplay, match. Om 100% är ett lag som är fullt redo och fullt färdigt för slutspel, kan man sätta en siffra på vad ni är inför premiären då? Nej, de år vi har vunnit så ska vi veta att de premiärerna så har vi inte alls varit samma lag som det lag som går in i slutspel, utan det är en process som pågår hela säsongen och vi ska göra bästa matcherna när det betyder som mest. Okej, tack Roger.